Hej och välkomna! Mitt namn är Marcus Olivkrona och jag är ansvarig för AI och medicinsk utveckling här på Visibla Care. Idag ska vi kolla bakom kulisserna på Red Robin, som är vårt system för automatiserad anamnes och triage. Red Robin bygger på ett sannolikhetsbaserat nätverk som vi ser här framför oss och som består av symptom, diagnoser och riskfaktorer samt kopplingar som beskriver hur de påverkar varandra. Genom den här medicinska modellen kan Red Robin förstå och anpassa sig till varje unikt patientfall. Låt oss ta ett fiktivt exempel där en kvinna söker för en misstänkt urinvägsinfektion. Red Robin kommer att ställa de frågor som den tycker behövs för att kunna triagera kvinnan och förstå om det finns någon underliggande diagnos som förklarar hennes symptom. Här ser vi patientsammanfattningen från vårdutövarens sida. Baserat på de svar kvinnan uppgett så misstänker Red Robin några diagnoser. Och baserat på både svaren och diagnosmisstankarna så har Red Robin kommit fram till en triageringsnivå. Det här fokuset på att faktiskt förstå vad det är som ligger bakom kvinnans symptom leder till ett mer robust och träffsäkert system. Om vi tar och tittar på det medicinska nätverket för just det här exemplet så kan vi se hur Red Robin tycker att allt hänger samman. Sökorsaken misstänkt urinvägsinfektion är en följd av de föreslagna diagnoserna, vilket gjort att Red Robin utrett andra kopplade symptom och påverkande faktorer. Det går att dyka ännu djupare än så här och se precis varför Red Robin ställt en viss fråga, kommit fram till en viss triageringsnivå eller föreslagit en viss diagnos. Till exempel så kan vi se sannolikheten för de olika diagnosförslagen som en följd av de svar kvinnan uppgett. Här har vi diagnoserna i kolumner med en färgskala där mörkblått indikerar osannolikt och gult indikerar sannolikt. Vi utgår från den så kallade a priori sannolikheten innan vi vet någonting alls och ser sedan påverkan av varje svar. Till exempel så ser vi att bekräftan av feber talar för en komplicerad urinvägsinfektion och att en temperatur på 37,7 sedan ger oss en mer exakt indikation av det här. Som vi har sett här så är modellen bakom Red Robin både konkret och transparent. Med hjälp av återkopplingar från faktiska patientfall så kan den här modellen ständigt förbättras. Det är oerhört spännande att följa denna utveckling och se precis hur bra systemet kan bli. Men det är ett ämne för en annan gång. Tack för att ni har lyssnat.